Glimt Sport presenteras i samarbete med Jerrys bilel och motor i Skoghall. OK Q8 Voxnäsmacken. Tvätta i Värmlands nyaste biltvätt. Och Dina Försäkringar Värmland. Bolaget med de nöjdaste bilförsäkrings- och företagskunderna. Hej och välkommen till Glimt Sport rallyreportage inför Svenska rallyt. Just nu är vi i Torsby hos Arne och Dennis Rådström. Och senare kommer ni även att få träffa Pontus Tideman och Mats Jonsson. Välkomna! I tredje året nu som jag kör rally. Innan det kom jag från crosskart på banan och blandade lite grann med ungdomsrally i Vokon. Så jag är ganska färsk i rallysporten. Ja, du har hållit på tre år, va? Ja, fullsatt. Jag blandade lite grann ungdomsrally där med crosskarten. Okej. Och de här tre åren har det bara varit full utveckling på, tycker du, eller? Ja, är vi ganska målinriktade som team då, och fått till ganska bra köring. Så det tycker jag vi har fått bra utveckling. Det är bra att inte bara köra här hemma i Sverige, utan du var ju redan förra år och kände på hur det verkligen är ute i världen. Ja, visst är så. Allting kommer sig väl av en annan gammal räv i GM som sa att ska du bli någonting, och jag berättade om mina mål där med Stig Blomqvist, för jag var på en gemensam mässa, gemensam partnersmässa, och han sa att ni måste ut i världen, och det har vi verkligen sikt på hela tiden och fått det nu då. Ett år i VM, så det känns bra. Ja, det är ganska kul. För i världen när vi höll på som mest av RAC till exempel i England var ju, jag brukar alltid säga det till ungdomarna, innan ni har åkt rally, när ni har åkt RAC, då vet ni vad rally är sen. Ja, men det känns samma sak här. Om man börjar ner i Sardinien och Polen, alltså alla rallyn är ju så unika och oftast mycket tuffare än vad det är hemma i Sverige på ett SM. Hur har utvecklingen varit, tycker du, Dennis? Det har varit enorm. Det är ju långa år när man väl får köra i VM. Det känns ju att ja, det är ju långa rally. Det är inte som att köra till SM direkt, och desto mer utveckling blir det. Och hur har upplägget varit för det här nu? Har du fått testat och tränat någonting? Ja, vi har ju ett års erfarenhet i den bilen som vi kommer köra i junior-VM, för det är samma som i fjol. Sen har vi ju som bilen bakom här en R2 som jag har hemma i garage och fått kört Finnskogsvalsen och Bergslags och kört två test med, och även ett test nu på söndag kör vi inför Rally Sweden. Så det är bra. Och då kan du också prova de däckarna du ska ha på Svenska rallyt, eller? Ja, exakt. Det som skiljer sig är bara motorn. Så det blir en liten annan karaktär på VM-bilen, men annars får vi de bästa förutsättningarna och test så likt som det går. Det är ju helt perfekt. Då ser vi verkligen fram emot att få se dig längst fram på Svenska rallyt. Är det möjlighet? Ja, det är det. Det är bara att jobba, vet du, sträcka för sträcka och se hur långt det går. Och du har goda förhoppningar att kunna vinna den där klassen? Ja, men det har vi. Sen att det är ett grymt motstånd i år, det gör bara att den lär att ta i lite till dem, men nej, det ser bra ut. Ja, jag vet ju att du får en Emil Bergqvist som jag hjälpte lite grann här för ett par år sedan. Han kommer ju också i den klassen, så det blir verkligen kul, och två svenskar kommer att vara med på VM framöver. Nej, jag får ju dra fördel där att jag är rookie. Det är ju inte så mycket att förlora jämfört med honom, och bara jobb på med våra detaljer och ja, fokusera på vårt. Han har ju liksom mer erfarenhet egentligen och mer att förlora också. Ja, men du var ju årets rookie förra året, så det får du se fram emot att få en gratis test, hörde jag, på asfalt under året. Ja, precis. Vi kommer inte att tävla så mycket hemma i Sverige som vi har gjort tidigare då, just för att få ihop hela budgeten för VM, men desto mer priser som du säger det från M-Sport har vi ett test att köra med, så vi kommer få mycket körning under året också, som är viktigt. Varje kilometer är guld värt när man är i din ålder. Det kommer att bli jättebra, så lycka till! Tack ska du ha! Inför Svenska rallyt, du har ju lång erfarenhet utav det. Hur många gånger har du åkt det? Ja, jag kanske inte har åkt så många egentligen, men historiskt här är det väl fjärde gången vi åker med historiska delen då. Sen åkte jag när jag var yngre tre gånger då. Så några gånger har det blivit, men det var ju 20-25 år sedan då.
När man åkte på riktigt. När man åkte på riktigt, ja, då var det lite långt då. Hur ser du på dina möjligheter nu i år då? Krigen mot Peter Solberg bland annat och Mats Jonsson. Ja, möjligheterna finns ju. Det är otroligt sporre att Peter ställer upp och bra för rallyt och sporten att sådana stjärnor kommer till start tycker jag. Så det är jättekul och Jonsson han är ju en ikon så att säga i rallyvärlden så det är inspirerande att de är med. Så att vi ser verkligen fram emot att se om vi kan matcha dem men ja, vi ska väl gå ut hårt och köra vårat race så att säga och ja, har vi ordning på grejerna och jag kör det jag kan utan misstag och får vi se hur långt det räcker. Och är vi tvåa, trea får vi vara nöjd med det. Ja, vi vet ju att du har farten. Det är bara att hoppas att alla grejer håller och att det stämmer ifrån början. Det brukar alltid vara bra. Jo, så är det ju. Det är ju materialet ska ju med i mål också då. Men det gäller ju att vara noggrann på reken och så här då och få till det. Ja, men du har en erfaren kartläsare med dig du också. Ja, vi har kamperat i 20-25 år så vi känner varandra väl. Ja, det är bara det är en fördel då. Vad mycket däck får ni använda i år? Jag har inte kollat på det riktigt än. Ja, vi har fritt antal däck i historiska delen då, men ja, vi kommer väl ha en 12-14 däck som vi åker på. Okej, men det räcker ganska långt nu för nu är det ju inte grus på vägarna så nu är det som det ska vara. Ja, jag skulle tro att vi åker egentligen runt på 6 däck. Det skulle jag tro egentligen om. Men vi får se hur mycket grus som kommer fram. Men det blir nog snö och isväg. Det gör det nog på några ställen i varje fall blir det kanske. Men det kommer nog inte att äta så mycket däck som vi alltid pratar om däck i det här rallyt. Men jag brukar jämföra det här mot Monte Carlo. Här vet vi i alla fall att vi ska ha dubbdäck på. Ja, precis. Ja, här är ingen tvekan. Nej, man ser man halkar omkring där och ja, man undrar vad ska vi ha för däck på. Och jag brukar säga det till alla de här chaufförerna. Här vet ni att ni ska ha dubbdäck på. Och många funderar vad jag menar med det. Ja, precis. Men så är det ju. Det, Rally Sweden nu, det är ju fantastiskt i år. Som du säger, snörik vinter. Det var väldigt länge sedan vi hade sånt här rally som det ser ut att bli nu då. Så det blir ju jämna förhållanden. Ja, jag har ett kort på en Escort sedan 82 när jag åkte. Då var det ganska bra med snö, men inte lika mycket som nu. Så det kommer säkert bli ett jättekul rally. Men vad ser du för några mer än Mats och Peter i din klass? Ja, historiskt är ju uppdelat i lite olika klasser. Mats han kör ju en fyrhjulsdriven Mazda, så han åker väl bland de här fyrhjulsdrivna bilarna då. Det finns väl någon äldre Audi Quattro som går in även i min klass då, men tvåhjulsdrivet om man säger, där är väl jag och Peter och så finns det väl någon mer Volvo-åkare och även Escort-åkare då, som också är giftiga. Sen har vi ju en till Torsby-kille som åker fyrhjulsdrivet, Kenneth Thomasson, som jag höjer lite varningens flagg för han är riktigt snabb. Har du gjort några tester? Jo då, vi försöker förbereda oss inför rallyt här, så vi har åkt både Finnskogsvalsen och Bergslagsrallyt och en del egna tester då, och du står och flinar sig, jag förstår vad du syftar på, men senast nu när vi testade då åkte vi faktiskt av i ganska hög fart då, i snövallen. Så att ja, det är bättre att det händer nu än på tävlingen. Ja, men det, så är det ju. Ska man testa måste man ju testa fullt för att få ut någonting utav det, både ja, väghållningsmässigt, stötdampar och allt. Ja, så är det. Jag tror jag kör hårdare när jag kör testen på tävlingen faktiskt för att utnyttja och se vad som händer då med bilen. Vad händer det, gör det? Ja, tydligen. Först och främst ska vi ju gratulera då för föregående VM. Titeln, det var häftigt, eller hur? Ja, precis. Ja, men det var ett riktigt bra år 2017. Men som sagt, nu är det historia, det är redan gjort och vi vill fortsätta i karriären och komma vidare. Så att nu är det full fokus på 2018 och Svenska rallyt framförallt här då, som blir första tävlingen då för mig i 2018 års säsong. Ja, du har fått kört mycket bil nu de sista 2 åren kan man väl säga, va? Speciellt mycket nu ett tag, eller hur? Ja, det har blivit en del så det känns att det börjar sitta i ryggmärgen och att den har ett väldigt högt lägsta nivå, men säger att det aldrig blir att den är helt
illa ut, så det märks och det känns som utvecklingskurva går framåt, så det är bra. Ja, vi har ju följt han ganska väl och han har väl bara pekat rätt upp och få åka Svenska rallyt nu då. Jag kommer ifrån Norge just nu och vägarna är ju fantastiska som det ser ut och ja, bra med snö. Ja. Det är nog så mycket snö har du nog inte åkt på här uppe någon gång förut. Nej, så mycket snö har nog aldrig varit för min del. Har aldrig varit och som sagt, jag tycker att rally blir bättre och bättre för varje år. Så det, jag tror 2018 års svenska rally kommer bli bättre än någonsin. Det tror jag, så att ser verkligen fram emot att få vara med och gasa lite på sträckorna där. Det förstår jag. Och du kommer att köra fler tester innan svenska nu eller? Ja, vi har ett litet test på måndag som vi ska köra med Skoda Motorsport då, med den bil som jag ska i tävlingen då, så när jag får göra finjusteringar. Det sista innan start. Precis, det sista lilla. Men jag behöver inte tänka så mycket på att det sliter ut däckarna på svenska, tror jag, eller? Nej, särskilt inte för min del. Vi kör på Michelins däck. De är väldigt hållbara oavsett om det blir grus och så. Så det är ingen bekymmer för våra ställ i alla fall. Nej, det blir det nog inte för någon av dem, tror jag. Nej. Som det ser ut nu. Nej, precis. Så kan det nog vara så. Och fortsättningen på året, hur kommer det att se ut? Vet du vad planeringen är? Ja, lite grann. Då. Mexiko kommer bli nästa race. Det är 3 veckor efter Svensk Rally och IVRC2. Vi kommer att... Målsättningen är ju att vi ska vinna VM ihop med Skoda så som vi gjorde i fjol. Vi har ett kontrakt som löper fram till september med dem. Och om allt klaffar så kan den bli världsmästare redan. Eftersom det är 7 tävlingar i VRC2 så hinner vi att köra 7 race före september. Så att... Det är det Skoda vill, men sen är det en lång och krokig väg och mycket som kan hända, så att det är bara att ta en tävling i taget, det är det enda vi kan göra. Men det Skoda vill, det vill du också ha? Ja, inget annat. Nej, jag kan förstå det om jag känner det rätt. Och då är det samma kartläsare naturligtvis, Jonas. Ja, Jonas åker med, så det är jag väldigt nöjd över. Han är väldigt rutinerad. Jag tror han är den kartläsaren i Sverige som har åkt mest VM-tävlingar. Jag tror han har 161 VM-tävlingar i ryggsäcken nu. Med på topp 10 till alla kartläsare i hela världen. Så att vi fortsätter i år och ska köra stenhårt. Ja, han är ju jätteduktig. Måste känns tryggt att ha en sådan kille med sig. Ja, det känns tryggt. Det känns att det stämmer verkligen och att vi bör lita på varann liksom, så att det känns väldigt tryggt. Okej. Då kan vi säga lycka till i Svenska rallyt. Ja, tack så mycket. Tack. Allting under kontroll för dig? Nej, det är det väl inte då, men vi laddade väl fört och det är klart det är höjdpunkten på år. Och, men vi provkörde lite lördag så hade lite problem med motorn, så att det är väl inte klart än, men det är tur det är några dagar kvar. Jag ser det när jag kollar ner i huvudet här att du har lite jobb, men det är tur det är så händigt så du kan jobba med det här själv. Ja, det är ju en fördel då, men jag ska fram grejer och jag måste ha lite hjälp också, men jag tror väl att det ska lösa sig. Jag gör det säkert. Och du satsar på seger som du gjorde även förra året? Ja, det är klart det är ju. Jag har en seger sedan i fjol, det är klart. Då är det det som gäller, men det kommer ju bli tufft motstånd. Det blir ju ändå fler i år. Vem ser du som de värsta mot här då? Ja, det är väl egentligen 3 stycken som är i värsta hotet. Det är ju Peter Solberg där, sen är det Arne Rådström och så är det ju Kenneth Thomasson. Det tror jag, de kommer bli tuffa att tas med. Absolut, men skillnaden är ju att du har fyrhjulsdrift där. Ja, det är det ju, det skulle ju vara en väldig fördel mot de bakhjulsdrivna tycker de, men de har ju visat väldigt snabba ändå, så det är förvånande. Ja, det är förvånande, för när fyrhjulsdriften kom, då var det liksom helt plötsligt, ja, det var ju inte en chans att hänga med dem om man inte hade fyrhjulsdrift, då var det som gällde. Ja, så var det ju, vet du. Jag vet inte varför, det kanske är både däck och fjädring som har gjort att de får ner effekten så bra med 2 hjul, för fyrhjulsdrift är ju suveränt annars. Ja, och testat har du gjort som du sa? Ja, vi åkte ju en tävling framförallt i Torsby då, för några veckor sedan, och då fungerar allting jättebra. Jag skulle väl ta en liten testur i helgen där, men det var väl då det krånglade lite grann. Så är det. Har du åkt det här rallyt när det har varit så här mycket snö, tror du? Ja, det har ju varit mycket snö många år också. Det var nog framförallt i första åren när jag åkte Svenska rallyt, tänker jag. Då var det väldigt mycket snö och väldigt kallt, så att det har väl varit något år, men det är ju inte många som det ser så här bra ut. Nej, det ser fantastiskt ut. Jag kom ju uppifrån Trysil nu då igår. Och det är över Torsby och ner, och
Det är fantastiskt fint med snö. Så här var det väldigt länge sedan. Jag satt och kollade lite grann här igår och jag tror det är, ja, vid 80-talet var det en del, men inte riktigt så mycket. Nej, så det är ju roligt när det är så. Jag släpper och diskuterar om snö och inte snö eller grus liksom, men när det ser så här ut, det blir ju perfekt. Behöver inte fundera så mycket på däckarna den här gången som det har varit sån snack om hela tiden. Nej, nu är det ju inga problem. Nu är det väl att snövallar är hård istället. Det kommer att bli det som är tufft. Ja, det blir tufft, för det kan vara lurigare om det här. Ja, det är det, eftersom det har varit blandat och väldigt kallt och sen töväder, och då blir det ju stenhårt. Men det är bra, för det blir ju i alla fall iskorpor på vägen. Det är någonting att valla mot, som vi sa förr i världen. Ja, det är det. Men det får vara lagomt. Lagomt är bäst. Ja, men vi säger lycka till Mats och håller tummarna. Vi syns väl under spåret någonstans. Ja, gör vi. Tack så mycket. Ja Mats, vi pratar lite SM här. Du fick ju inte komma till start i första tävlingen. Men hur ser du det framöver med skolan som du har skaffat? Nej då, det var ju så klart. Vi skulle ha, vi ville varit med först, men var väl inte riktigt förberedd på det. Men jag är väl ändå sugen på att komma till start nästa tävling i Östersund. Det är väl inte bestämt än, men vi får bestämma det innan söndagen då anmälningstiden går ut. Och hoppas att komma till start, för det är en häftig bil och vi vill ju prova en tävling till. Ja. Absolut. Hur många SM-tecken har du? 18 stycken. Får fylla på det ett år till. Ja, det var ju några år sedan nu, så det skulle ju vara roligt. Men det är klart, lite fel att missa första. Men vi får väl prova, väl. Det är säkert någon bra sponsor som lyssnar på det här, som ställer upp och hjälper dig med det här, så att du får till det här. Ja, vi får hoppas det. Vi hoppas det. Lycka till med det också. Tack så mycket. Tack. Du ska också köra Svenska rallyt i år. Ja, det stämmer det. Vi ska försöka prova för 18:e gången. 18:e gången, ja. Du är snart i kapp mig. Ja, du har ju någon år före mig som började. Så. Men jag kommer snart i kapp. Ja, det är det jag säger. Berätta lite om bilen du ska åka med. Ja, det är ju en Skåna 400 då. Som vi ska åka i historiska tävlingarna med. Och... jag har ju försökt att preparera den precis allt den får att göra och kör med rätta grejer. Så det är bara att försöka vara rädd om den och åka. Sen kommer i mål, för det är viktigast det. I mål räknas. Men det där är en rolig bil. Jag kom på just nu då, jag kommer precis ifrån Trysil, ifrån Mats Nordström. Och som du vet, då åkte jag och Walter Röll en hel del för Opel tillsammans. Och då pratade vi just om när 400 kom. Ja. Det var ju en häftig bil när den kom. De var ju nästan först med en sån riktig... Det var väl Forden som var där, men så skulle vi konkurrera lite då. Så då, vi vann ju, Kulläng vann ju 1980 svenska med en sån. Walter har ju vunnit med en sån. Och Walter ska ha en stor tipp i Tyskland nu som jag tänker åka ner på i år. Och det är trevligt. Han kom upp och åkte svenska rallyt för ett antal år sedan och... Han har tränat två varv då. På den tiden fick vi åka, ja, så mycket vi hann med egentligen. Och han åkte lika fort som oss på en gång. Ja, det har en bra vägminne, så går det ju jättebra. Du är känd för att ha bra vägminne. Ja, de säger det. Det är väl, det är ju bra vägminne också då, vet du, ifall den kommer bort sig någon not någon gång. Det kan ju hända. Ja, det kan ju hända. Och sen, men sen, jag tycker det har ändrat sig mycket i skogen. En del ställen är det kalhygg och en del är det möträ. Jag kommer ihåg vissa ställen ibland och kanske ser dem nu och det, oj vad det har förändrats. Det är lite lurigt det där. Ja, det är lurigt, men det är ju där den ska komma ihåg allt som man har sett och lära sig vägen ändå då. Ja, så därför är det bra med noter. Det är bra med noter. Ja, du blev fyra förra året. Vad har du för tankar nu? Ja, det måste vara pallen. Kan det är bra. Ett, två eller tre? Ja, kommer jag tvåa så är jag nöjd. Vi har ju en som har efteranmält sig riktigt snabbt. Och det är ju Peter Solberg då. Och det är ju i klassen då. Så den blir väl svår att tas med. Men jag ska försöka så gott jag kan.
Det gör du säkert. Lycka till och ha det så bra i skogen. Tack så mycket. Glimt Sport presenteras i samarbete med Jerrys Bilel och Motor i Skoghall. OK Q8 Voxnäsmacken. Tvätta i Värmlands nyaste biltvätt. Och Dina Försäkringar Värmland. Bolaget med de nöjdaste bilförsäkrings- och företagskunderna.